Fackförbundet Kommunals förre kassör Anders Bergström misstänks för mutbrott. Och det handlar om när utrikesminister Margot Wallström fick en hyreslägenhet av Kommunal. Alltså jag noterar att åklagaren inte vill velat bekräfta det. så jag kan inte utgå från det som ett faktum, Men visst är det mycket som talar för att det kan handla om det. Och Vad talar för det? Ja, tidigare uttalanden från åklagans sida och Inga uttalanden i motsatt riktning när förundersökningen inleddes. Det var den 15 januari som tidningen Aftonbladet avslöjade att fackförbundet Kommunal delat ut lägenheter i Stockholm till bland annat socialdemokratiska politiker. Samma dag går utrikesminister Margot Wallström ut och berättar att hon fått hyra en lägenhet av Kommunal. Vid ett tillfälle där Anneli Nordström var med så sa hon att Kommunal skulle kunna hjälpa till tillfället. Några dagar senare inleder chefsåklagare Alf Johansson vid Riksenheten mot korruption en förundersökning om givande respektive tagande av muta när det gäller utrikesministerns hyreskontrakt. Ett avtal som var bundet till hennes anställning som utrikesminister. Men Kommunals före kassör förnekar brott. Det är honom totalt främmande att göra sig skyldig till mutbrott. Han har aldrig haft någon sån avsikt och han har heller inte gjort det. det är hans absoluta inställning. Och förhör kommer att inledas inom kort. Utrikesminister Margot Wallströms advokat Thomas Nilsson vill inte svara på frågor om förundersökningen utan hänvisar till åklagaren.